Jag vet att du gillar fest. Jag vet att du gillar shots. Mm. Men kanske inte den här typ av shotsen. Oskar, kom in. Det är dags för svara eller svälj. Yeah. Vad är det här? Det ser väldigt spännande ut. Har du kört svara eller svälj förut? Jag kan inte säga nej, men jag har fan inte gjort det. Exakt, för att du kommer få tre frågor. Aha. Antingen svarar du, eller så måste du ta en shot och svälja. Okej. Okay. Det är lite äckliga shots. Det här är liksom inte typ Jäger som du gillar. Nej, inte Jäger har fördruckit, men punch. Okej, okay, men du. Okay. Vi har alltså stark jävla sås där. Mm-hmm. Vi har juice och ett rått ägg. Och vi har, tonfisk med bea. Alltså den tycker jag ändå lät ganska fräsch typ. Ja. Alltså, nej, men ta den du. Nej, för helvete. Ja, gud, förlåt, nu pratar du om mig. Det där klipper vi bort. Klippa bort. Nej. Vi klippte bort min grej. Vad säger du? Ming? Vad säger du? Vi klipper bort mig sen. Du pratar med mig här samtidigt. Det kommer bara att jag sitter och pratar. Det är bara på oss. Bianca inte. Det är alltså en AI som är här. Bianca är hemma och spelar in. Hon spelar in ett helt avsnitt av Wahlgren just nu. Helt otroligt. Ja. Nej. Okej, vi bara okej. Det kommer som att hacka för fingrar snart. Ja, nu kör vi. Du svarar eller sväljer. Du hör, hallå? Ja. Ja. Är du beredd? Jag tror inte hon är där. Är du beredd? Ja. Du måste svara, okej. Okay. Det här är faktiskt ganska jobbiga frågor, Per. Jag har kämpat för de här frågorna. Ja, okej. Okay. Nu kör vi. Säg Sveriges tre sämsta komiker. Tre sämsta komiker? Sämsta. Rakt av. Ja, och då ska jag dricka vad? Nej, du ska svara eller så tar du en shot. Nej, jag vill inte svara på det. Alltså, inte. Nej, det kan jag inte göra. Inte? Nej. Va? Nej, men det alltså, de tre sämsta. Vet du om det finns tre stycken som du tänker på? Alltså, det är glasklart vilka det är, ska jag säga. Mm. Ja, det är urtydligt. Det är urtydligt. Alla vet. Det är Per. Ja, det är jag. jag kommer inte på någon. Alla är fantastiska naturligtvis. Du är så snäll. Ja, men så vill du ta en shot? Jag kan inte tänka mig att det är usel. Då är det bara att dricka. Och vilket håll bör man från? Du kan ta det råa ägget. Oh, kul. Och om man spyr... Tänk att du står på Spybar bara 05. Det är då du så pikar. Exakt. Okej. Yes. Motherfucker! Det var bara... Ja, Per! Idrottskroppen är på väg. Verkligen, nu är idrottskroppen så oerhört nära. Okej, vi tar nästa. Det var det jävligaste faktiskt. Ja, vi tar nästa. Ta en shot eller svara på vem tycker du är kompis med, men som inte skulle säga detsamma om dig? Vadå, vem som jag... Det finns ju jättemånga. Nej, finns det? Ja, men jag kan inte säga... Inte. Nej, det kan jag verkligen inte säga. Va? Nej, för att det kan, alltså nej. Nej, det går inte. Alltså, men det har hänt nyligen. Oh nej. Jo, det sjuka att du ställde den här frågan. Aha. Är att det hände igår. Det hände en grej igår som var så här, jag har hela tiden trott att jag var närmare kompis, så visar sig nu att han inte är. Så jag har pratat om detta idag, hur sjukt. Du har det. Har du liksom siat? Skojar med mig? Nej, detta är ett samtal för 4 timmar sedan. Det är, jag ringer en kompis. Det är jävligt sjukt. Det blir det shot eller? Ja, det vore helt absurt om jag skulle hänga ut. Nej, den här. Nej, jag fattar. Ja. Men då blir det shots. Vilken blir det? Starka shot. Nej, ta tonfisk och bea. Tonfisk och bea. Vad sa du, fisk och bea? Tonfisk och bea. Fan! Ja, det var som ett dåligt underliv, kände jag. Riktigt kast. Hörde jag det jag sa att du sa? Ja, du hörde det. Vad trevligt. Det var därför du knäppte skärpen. Men... Nej, förlåt. Oh, God! Var du då? Ja,
Okej. Det går upp igen. Sista jävla frågan. Alltså, det är alltså, om du beställer en shot så vet man att det är ett varningstecken när man måste liksom tugga i sig shoten. Det här fucking skärpet alltså. Vad är det för skärp? Vad är det för... Ja, men det är dyrt, de funkar aldrig. Okej. Okay. Vad är det för... Är det, vill du hänga ut märket? Nej. Nej, då får du dricka den. Det är mitt eget. Eller... Nu kör vi sista. Oh. Det var väldigt bra frågor. Tack. Hur många har du legat med samtidigt? Nämen. <Yeah. laughs> för att berätta en Det här måste du kunna svara på. Men också när man säger nämen, då vet man att... Får jag berätta bara ett stickspår? Nu ska du höra. Självklart. Detta var förra sommaren. Du måste bara berätta, jag kommer tänka på detta nu. Men gud, han pratar, säger han där. Ja, men det var så. Du kommer fram med som du kan få din autograf. Jag visste det. Och sen, det är så himla roligt. Vi är så himla lika, säger han. Och säger, vänta, vart var vi, sa du? Vart vi var? Ja. Vi var... En kompis, eller vad sa du? Vad sa du i början? Det var en gubbe som kom fram till mig för två somrar sen. Ja, så, ja. Jag är med. Ja, är du med? Jag är med. Ja. Skärpet på plats. Då kör vi. Kör! Okej. Okay. Okej, klipp. Ska vi ta tillbaka? Vi tar från... Ja, du frågar. Okej, jag tar från stickspår. Ja. Nu ska du höra förstås. Du var det så här. Detta var väl två sommar sen. Kommer fram en gubbe till mig. Så sa han så här, hej, kan jag få din autograf? Ja, det kan få. Bla, bla, bla. Så sa han, det är så lustigt. Vi är så himla lika. Så sa han, jaha, ja, jag tänkte att vi är så lika, men det kanske vi... Ja, du, det, jag har ju skrivit din autograf några gånger. Säger han. Jag säger, okej, så kan jag. Och sen blev jag så chockad, för sen sa han så här, och... Jag har ju legat i ditt namn två gånger också. Oj! Och jag blir så paff, så jag kan inte ens... För ni var så lika utseendemässigt. Alltså, han legat i mitt namn. Två gånger. Men Per, om han var otrolig, då är det bara att liksom... Ja, men, jag hann inte fråga. Jag blev så paff, jag borde frågat det. Var du bra så får du utgå från att du är med hela tiden. Ja. För jag är så där. Ja, men försök inte komma undan frågan nu. Ja. Hur många har du legat med samtidigt? Vad är det den där? Nej. Nej, men Per, vad fan? Du får du ställa upp. Vad sa du? Du får svara på frågan. Alltså... Då vet vi i alla fall att det är mer än en. Så mycket vet vi. Ja, men måste berätta. Är det mer än två? Är det mindre än fem? Alltså... Men Per! Alltså en romp. Va? En romp. Vad fan pratar du om nu? Det var något som var med om jag ville följa med hem på en romp. Vad är det? Alltså en romp. Jag vet inte. Man kan inte vara en romp. Det får du googla då. Romp? En romp, ja. Ja? Ja. Så, vet någon om man kan inte det man har en romp? Nej, men du bara ska säga romp. Det är en vanlig romp. En fem. Fyra, fem. Så att vi har haft samlag med fyra samtidigt. Så ni var fem. Ja, som jag minns var jag med. Där har vi svaret. En applåd! Tusen tack för att du är här! Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här. Så kommer ni in till Discovery Plus där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter. Vad vet jag? In och titta!